Oh, that opening was thrown. 1 minute left, 5-3 now. Could be the last minute of this year's Swedish Championship. Tre spelare kvar i kapplöses. Ingen snöbollar kvar med rätt. Jag letar snöbollar. Det är ett lågförsök. Väldigt nära lågförsöket där. Inte mycket. Där är det träff. Är det träff? Nej, jag vet inte om man har inte. Jo, han är ute. Där är träff igen. Nu är det bara en spelare kvar. Nu verkar det som att backa på sig. Öser på för att ta. Vinna sitt andra hockeysvenska slutspel här nu. Det är bara nummer ett i kvar. Nummer två snöbollar blev träffad. Ja, hon är träffad. Och där vinner backa på sig. Svenska mästerskapen i Jukigassen 2011. Enorm glädje. De gick in som favoriter. De vann varenda set. Och vinner alltså återigen Jukigassen SM. Och är det enda lag hittills som har vunnit en Jukigassen-tävling i svensk Jukigassen-historia. Cockroaches fought well. Det är som helst fler än Michael number 4. Bra lagarbete. Men det räcker inte ända hela vägen fram. Duncan's trash.